välkomna tillbaka till mig, min kanal. Idag blir det en jätterolig video. Jag ska inte snacka så mycket. Jag ska inleda den här videon. Och sen ska ni bara få njuta och skratta åt hur dålig jag är. Alltså på riktigt. För att i den här videon så ska ni få se mina absolut sämsta starter jag någonsin gjort. Det kommer alltså vara fails på tävlingar helt enkelt. Typ om jag ramlar av, om hästen stannar. Kaos på framhoppningen. Alltså vad som helst. Jag kommer bara ta med... Jag ska visa för er hur det egentligen ser ut. Nej, jag skojar. Nej, men man har ju gjort lite saker när man var liten liksom, så ser lite roligt ut. Så det här blir en liten fail-video då. Jag tänker att det är så sjukt uppskattat och jag är ju fett taggad på att redigera ihop den här videon själv och bara se alla mina fails. Alltså det här kommer bli så kul. Och jag hoppas att ni också tycker det. Så att jag tycker vi kör igång med videon direkt och bara njut och skratta precis hur mycket ni vill. We move, I'm cold red, my service automated, like data running through my veins. Got you distracted, subconscious overloaded, careful don't pull the cord on me. Cause
videon. Ja, vad ska man säga? Jag tycker det är bättre att vi bara avslutar här istället. Och tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa. Hej då!